Härligt. Fun times. Ingen vill vara bananerna. Förstår det. Deras med spelar nedre. T95:an är förmodligen på väg till bananen. Och så bara kör han. Jag får sitta där bak på bananen eller någonting. Fin. Åh, vi fick kontroll på hill. Bra. E70. Undrar om... Ah, okej, okay. Jeepen är lyst. Han är där borta. What the fuck? Funkar det på hill eller inte? Nej, det är frågan då. För jeepen är där borta alls, men... T95:an åkte ingenstans. Shit alltså, de grejade inte helt märkligt. Lite märkligt. Ja, han vill skjuta ner. Deffa lite. JP:n är ju helt isolerad.
skit arty alltså. Jävla klickarkärringar. Clicker sharings. Åh, oh, klick, klick, klick. Klick, klick, klick. Lobotomeras de här jävlarna alltså. Nice, not bad. Could have been worse. Chaff. Well, nothing much, I guess. The fuck, liksom? You gotta be kidding me, man. Såg ni den bouncen? Oh, baby. Får kappa dem när det är så här? LHM-tvn borde väl fan vara hur glad som helst för att han får en gratis kill på ett arty liksom. Han sitter i capisten. Första battle? Nej. Jag har varit igång sådär länge. Åh, det vart en ace. Okej. Vi tackar och tar emot. Jag vill säga High Caliber, Top Gun. En liten net ace. Vi applicerar den så vi får ett bättre crew. Crewet, jag behöver jobba på crewna lite grann på TDs och sånt där. Eller ja, jag känner så just nu. 47-18, 6 kills, 12-67 exp. Ah, vart okej. 480 assist. 15 000 buck. Whatever. Not bad. Not bad. Chat. T30. Hell's bells. Jag har förberett för om Slender kommer hit. För han postade en grej på min Facebook nämligen. Att jag borde maska ut mig själv och sätta dit, vad fan heter hon nu? Gina Lynn istället. Så när Slender kommer då ska jag säga att jag har fixat fram henne. Här är hon. You know? You know what I'm talking about? Det blir bra, det blir bra. Hon har stått och fixat i köket hela morgonen nu.
having a bit of fun.